Här kommer Nordin Gerzic, Kalle Holmberg mot Nordin Gerzic. Kalle Holmberg, glödhet för dagen, släpper den vidare, Astrid Ajdarevic, 1-0. Efter ett snabbt Örebroanfall, Nordin Gerzic, Kalle Holmberg väljer att spela ut bollen till Astrid Ajdarevic som i princip har tomt mål att rulla in 1-0 för ÖSK. Så här såg det ut. Senast mot Gävle så var det ju Astrid Ajdarevic som serverade Kalle Holmberg till 2 mål. Nu tackar Holmberg för det förtroendet och levererar bollen till Astrid Ajdarevic. Och vi noterar 1-0 för gästerna.